Jonsson finns ute på vänsterkanten, söker sig istället in på mitten, kan ta den där returen. Och vart tar bollen vägen? Andra gången då, in i mål, signalerar Hammarby för och även domaren, och vi har 1-0 till gästarna Hammarby i den nionde matchminuten. Jag såg ju först. Och han klipper ju väldigt fint med den vänstra stolpen, samtidigt som Hedberg chansar lite och går åt andra hållet. Jag står precis. Med bra fart från boll in till Andersson också, kan se till att Vetlanda tar ledningen med 2-1 i matchminut 24. En fel. Står man och avvaktar lite från Hammarby försvaret också. Andersson får en ny chans och han sätter den igen. Nu går det fort. Här rasslar det till. Matchminut 25. Andersson med sitt andra raka mål och Vetlanda har vänt på steken rejält och leder nu med 3-1. Han hade nog nästan lurat Simon där, men han är en bra brytning. Så gör man en liten variant. Här kommer ett jätteläge då för Hammarby. Vad tar bollen vägen? Den dimper ner på linjen och den är inne i mål till slut. Eller? Ja, han har dömt mål han gjort. Men kommer Hammarby åt andra hållet? Och den sitter ju. Då kör jag ju mål istället, så det måste vara att det är någon annan med en femma på ryggen. Ja, det är helt korrekt. Och Hammarby har kvitterat KR för ledning här också. Och den sitter. Nu är det bollar som rinner in i det där målet igen, fast då är det ju Hammarby som sätter dem istället. Den kan sätta, den brukar bli mål på gratishörnen som man säger. Kommer skottet bra. På gratishörnan. Andra målet matchen. Här kommer då bollen. Retur. Mål för Vetlanda! Löfstedt sätter returen. Så